Nästa. Bilden visar y är lika med 2x minus 5. I vilken punkt skär linjen x-axeln och y-axeln och x-axeln? Som vi har sagt innan, i A, det är mycket lättare. Det betyder att m är lika med negativ 5. Så var, vilken punkt då så har vi 0 och negativ 5. Det är mycket lättare där. Vill ni se hur jag tänker? M är ju negativ 5. Men y-axeln är ju x är lika med 0 hela tiden. Så har vi y är lika med 2 multiplicerar 0 minus 5. Det är också en variant att förklara. B då. Det betyder y som är 0. Så vi ska leta efter x. Så 0 är lika med 2x minus 5. Alltså y är 0. Då har vi plus 5 där. Plus 5. Då har vi 2x är lika med 5. Och då x är lika med, om vi dividerar båda led med 2, så har vi 2,5. Positiv alltså. Så här är det. X är 2,5. Så den punkten är 0, negativ 5. Och den punkten är 2,5. 0.